1987 fyllde jag 6 år. Och vid 6-7 års ålder började den del av barndomen de flesta minns. Så härifrån har jag betydligt mer minnen än de första åren av mitt liv. Just min födelsedag det här året har jag dock inget minne av. Men min mamma sa att vi firade min födelsedag hos mormor, alltså i Villa Solkullen, där vi fortfarande bodde medan vårt hus hade byggts om. Och som sagt, jag minns inget särskilt från halvåret vi bodde hos mormor, förutom ett vagt minne av att det kändes som lite för länge. Så jag hoppades att de inte skulle bygga om huset allt för många gånger i framtiden. Nu har de inte byggt om huset sedan dess, förutom att ändra i köket och liknande. Men jag tror jag var rädd att de skulle bygga om huset vart 6:e år eller något. En sak jag minns jag ogillade med Villa Solkullen var handfatet med kranar i toaletten på nedervåningen. Det var 2 kranar bredvid varandra och den ena hade bara iskallt vatten och den andra eldvarmt vatten. Så jag brukade sätta på båda kranarna samtidigt och vifta med händerna mellan dem. Asjobbigt. De satte inte in en ny kran förrän långt senare, så jag brukade gå på toaletten på övervåningen istället. Men det fanns mycket serietidningar och seriealbum i Håkans rum, så jag läste en del varje gång jag var i Villa Solkullen. Jag tror han hade nästan alla Tintin-album och andra serier. Jag vet inte om Håkan fortfarande bodde hemma det här året, men han flyttade till Gotland för att studera inte långt efteråt. Vi flyttade tillbaka hem till det färdigbyggda huset bara några dagar efter jag fyllde 6 år. Och jag minns hur stort och fint huset hade blivit. Det kändes nästan som ett slott för mig med öppet finrum och större fönster ut mot trädgården. Innan det hade huset haft mer väggar och mer dörrar. Även en dörr framför trappan till övervåningen. Jag gillade hur golvet vid ytterdörren blev varmt när det var minusgrader ute. Jag och Joel fick även våra egna rum på övervåningen. Tydligen hade jag aldrig ett eget rum innan det. Mitt rum var det köket på övervåningen hade varit tidigare. Det fanns inte längre en andra ytterdörr ut mot berget bakom huset. För där hade de byggt ut huset med ett stort badrum och ett mindre rum som senare blev ett extra tv-rum på nedervåningen. Och ett nytt sovrum till föräldrarna på övervåningen med en ny och större balkong bredvid. De hade dock byggt en trappa som gick upp till huset från källaren, så man kunde gå ut den vägen istället. Ingen risk att bli inlåst i källaren längre. Jag minns även en påse med patroner som hängde i källartrappuppgången. Kent plockade ibland upp en del patroner på Styrsöpottan och Rävholmen som militären lämnat efter sig. Och jag kollade nyss och den påsen hänger faktiskt kvar där ännu, över 30 år senare. De tog även bort sandlådan på baksidan. Nu när jag kikar på fotografier så minns jag att vi grillade korv i den nya öppna spisen. Jag har även väldigt många minnen av mörka vintrar. Till exempel att vi kör över till Styrsö när det är mörkt. Eller är ute och åker pulka medan det mörknar. Sådant framkommer inte alltid på fotografier. Till exempel när jag berättade om att jag inte ville äta den där müslin eller vad det var i förra videon. När jag var i köket med pappa. Då minns jag att det var mörkt ute. Men jag hittade inget bra foto på Kent eller på köket där det var mörkt ute att använda i videon. Jag minns även de ljusa somrarna. Och jag minns smaken av hostmedicin som mamma gav mig ibland när jag var sjuk. Det var även runt den här perioden som min fysiska passivitet eller långsamhet började visa sig. Jag var till exempel inte intresserad av att springa på toaletten, så jag brukade hålla mig tills nödigheten gick över. Men det orsakade till slut bara förstoppning med knip i tarmen. Så det slutade med att jag fick ta lavemang några gånger. Till slut insåg jag att jag tjänade på att springa på toaletten direkt istället för att senare ligga med magknip. Men jag var så insatt eller upptagen eller fixerad med saker att det kändes som mat och toalettbehov bara kom i vägen. Så jag brukade skjuta upp det som inte intresserade mig till sista minuten. Så denna tendens att tappa greppet om den fysiska och praktiska verkligheten till förmån för mer abstrakta saker är ett av mina mest grundläggande och återupprepande särdrag. Det låter förmodligen som autism, men jag har aldrig besökt någon psykolog och har aldrig fått någon diagnos. Jag har mitt eget begrepp för det, abstraktum, men det är lite för tidigt att gå in på min typologi.
Det viktiga att komma ihåg är att folk runt omkring mig visste inte hur naturen hade skapat mig. Och jag med visste inte hur jag fungerade riktigt. Och detta är universellt. Alla människor råkar ut för detta, fast på olika sätt. Då människor är olika vajrade. Och min vajring kom förstås att orsaka en hel del problem och dömanden från andra. Men en fördel med min vajring är en snabbare insikt om behovet att förstå mig själv och andra. Att söka svar på mer väsentliga frågor än bara vilken karriär ska du välja. Och jag drömde inte om att bli något särskilt när jag var liten. Jag var intresserad av dinosaurier och att leka med Lego. Särskilt rymdlego när jag var liten. Så tankar på att bli dinosaurieskelettgrävare eller astronaut fanns förstås där. Men ändå inte på allvar. Jag försökte även rita av dinosaurier och rita av serier. Så jag blev rätt bra på att rita. Men jag var aldrig nöjd med min egen förmåga. Jag ville alltid kunna rita bättre. Jag var aldrig intresserad av att bli fiskare som pappa. Och jag hade inte ens koll på vad den senare båten han jobbade på hette. Bara att den första hette Sandvik. Jag minns att Per-Anders bara skakade på huvudet när han frågade vilken båt Kent jobbade på. Och jag hade ingen aning. Du måste ju kunna namnet på båten din pappa jobbar på. Men det här var senare. Vid den här tiden jobbade Kent fortfarande på Sandvik. Så jag intresserade mig inte för omvärlden särskilt mycket. Jag framstod nog som lite bortkommen då och då. Och jag har inte funnit någon bland mina förfäder som varit som jag. Så efter en lång generationskedja av fiskare fram till min far så var jag väldigt annorlunda. Jag vet inte hur mycket mina föräldrar la märke till det. Men jag minns att vi kollade på tv en gång och någon i ett drama fick reda på att han eller hon var adopterad. Och då frågade jag mina föräldrar om jag var adopterad. Jag trodde inte att jag var adopterad, men jag kände mig rätt annorlunda så jag tänkte det är bäst att fråga. Men på utsidan är det inte uppenbart att jag är annorlunda än mina föräldrar, eftersom vi alla är rätt tystlåtna av oss. Min mamma jämförde mig ibland med Georg eller Hulda. Men jag tyckte de var för stela, trista och inte alls kreativa för att vara en bra jämförelse. På ytan ser energin ut att vara lika, men de är extremt jordnära, fantasilösa bondetyper. Medan jag är mer borta i abstraktion eller egna projekt och är totalt olämplig som yrkesfiskare eller bonde. Men jag liknade min mamma när hon var liten. Min mamma hade ofta kort hår, så när min kusin Sandra såg film från när Bodil var barn trodde hon först att det var jag. Min brorsa har mer fysiska särdrag från pappas sida. Jag har som sagt mycket minnen från de här åren, men ibland vet jag inte exakt vilket år det hände. Jag hade som sagt fått ett eget rum, men jag var lite mörkrädd så vi hade alltid öppet och tänt i toaletten i hallen utanför, så att lite ljus skulle komma in genom dörrspringan till mitt rum. Oftast var jag inte särskilt nöjig eller hade mardrömmar, men jag minns en gång att jag blev nöjig efter att jag sett ett barnprogram med ett monster i en garderob. En annan sak som jag minns inträffade var att toaletten på övervåningen gick i baklås när mamma var där. Så pappa fick klättra in genom fönstret i taket för att få upp låset så mamma kunde komma ut. Jag blev så nöjig kring detta att jag inte vågade låsa toalettdörren på flera månader efter det. Ibland när jag låg i sängen så visualiserade jag automatiskt ibland en syn av att vara inuti en roterande måne när jag skulle somna. När jag blundade. Bara en liten underlig detalj som jag minns. Jag minns även att pappa ibland vispade ett ägg. Eller om det bara var äggula med socker som en god grej. På våren 87 så minns jag lite av en lekisutflykt. Och att vi sjöng bland annat Januari börjar året. Jag vet inte varför jag håller i skridskor. Eller varför Levi håller en stjärtlapp. Jag ser ingen snö. Det kanske är en symbol för månaderna eftersom jag och Levi står med en decemberskylt. Och jag och Per står vid Per-Anders som håller en januariskylt. På andra sidan Per-Anders står Magnus. Och bredvid Magnus en tjej i Per-Anders klass som jag glömt namnet på. Johnny Guldqvist står på andra sidan. Bredvid sin mamma Rosmini.
Det var på den här tiden som jag var längre än de andra i min klass. Sedan växte de snabbt förbi mig. Jag vet inte vad det här är. Vi åkte tåg dit. Det är jag, Johannes Backman, och bakom mig Johannes mamma Ulla-Stina. Vid henne Kristel, Marcus Bergendahls mamma. Och sedan Mona, Magnus Fagers mamma. Och längst till höger Yvonne, Jens Larssons mamma. Numera heter de Lorentzon, men jag kommer kalla dem Larsson eftersom det var deras efternamn när jag växte upp. Man kan också se att vi inte hade målat trappan här ännu. Jag kommer faktiskt ihåg att Doris gjorde sån här midsommarkrans åt oss. Doris och Torbjörn kom ofta hit på midsommar. Och jag kommer ihåg att vi spelade minigolf vid SMU-gården. Det var där de hade midsommarstången på Domsö. Och här äter vi glass på trappan med Therese Olsson, Lars-Olof och Gunillas dotter. Jag lekte med Therese en del. Jag minns att hon fortfarande cyklade med trehjuling när jag hade vanlig barncykel. Hon kunde vara lite arg av sig. Lite samma typ som min moster Katrin. Fast jag har personligen aldrig sett Katrin vara arg. Lars-Olof och Gunilla hade även en sommarstuga någonstans i Sörmland. Som jag också tyckte var jobbigt att åka till. Lång bilfärd. Jag minns att det var någon som skulle hälla upp saft till oss när vi var i stugan. Och alla hade samma glas utom jag som hade ett smalare. Så den här personen, kanske Gunillas pappa, försökte hälla upp lite mer saft i mitt glas för att det skulle bli jämnt. Men Therese krävde att det skulle vara precis jämnt, alltså jämn höjd för att det skulle vara rättvist. Och han försökte förklara för henne att mitt glas var smalare så att jag inte fick lika mycket om det var samma nivå. Men hon begrep inte alls. Så han sa till mig, du är äldre, du förstår eller? Men du klarar dig med lite mindre saft typ. Så jag bara nickade. Jag minns även att det var en häftig rutschkana i närheten som var ryggen på en Tyrannosaurus rex. Mamma tog kort men hon fotade inte framsidan. Jag minns att jag önskade att hon hade fotat framsidan. För jag tittade ibland i fotoalbumen. Och jag gillade att se lite av händelseförloppet fram till jag föddes och började växa upp. Och hur jag vuxit. Och det var även runt den här perioden som jag blev mer självmedveten och kunde tycka saker var generande. I stugan i Sörmland så hade de liksom bara ett utedass. Och dessutom hade utedasset ingen dörr. Det var besvärande att sitta där för dasset stod högt upp och var väldigt synligt för folk i trädgården. Mamma tog till och med ett kort på mig när jag satt på dasset. Vilket jag tyckte var asbesvärande. Men jag brukade inte bara titta på fotografier som låg i bokhyllan. Jag gillade även att titta i en världsatlasbok som hade information om planeterna och solsystemet. Så jag lärde mig liksom namnen och information om planeterna på egen hand. Men det kan ha varit lite senare, för innan skolan kunde jag inte läsa. Och på tal om rutschkana så minns jag att jag lekte på en liten rutschkana vid lekis helt själv vid något tillfälle. Och åkte på mage med huvudet framåt, försökte kasta mig fram. Några äldre ungar som gick förbi och såg det tyckte jag verkade lite galen. Haha, vilken galen unge typ. Så ville de också prova. Men det fungerade inte riktigt för dem för det krävdes en mindre kropp för den rutschkanan. Jag minns även att jag lekte lite vid gamla fotbollsplanen bakom kyrkogården något av de här åren. Det fanns en intressant kulle där som gick att klättra i. Det var som att vara på en ö fast utan vatten under. Den finns inte kvar längre så jag minns inte riktigt hur den såg ut eller varför jag lekte där. Det är möjligt att jag lekte där med Anders Bergman eller någon, för han bodde inte långt därifrån. Men jag har också för mig att jag var där själv en gång. Det var vår eller sommar. Och jag minns att jag och någon, det kanske var Anders Bergman, vi blev jagade av en hund därifrån på våra cyklar ända ner till min mormor. Nu efteråt tror jag att den bara ville leka eller något och jagade oss just för att vi cyklade iväg. Men den skällde och var för snabb för att cykla ifrån helt, så vi for in i Villa Solkullen. Vi var tvungna att springa upp för den branta backen på slutet. Där hade jag verkligen panik. Jag vet inte vems hund det kan ha varit som sprang runt helt fri den dagen. Det var nog ingen farlig hund och den var inte särskilt stor, men den lät aggressiv. Några andra minnen jag har runt de här åren,
var att de i söndagsskolan bland annat berättade om planen som kraschade på Donsö 1942. Och hemma sedan så berättade mamma eller mormor eller någon att det kraschade precis bredvid Villa Solkullen. Och mitt första intryck var av någon anledning att det kraschade precis på berget där stugan står i mormors trädgård. Så jag letade efter spår av kraschen där, men fann inget. Men det var på en tomt bredvid den hade kraschat. I söndagsskolan så berättade de under en period händelser på ön. Men jag minns inte vad mer de berättade om. Jag tror att flygplanskraschen stod ut mest. Jag minns även att mormor, Inga-Lisa, ibland hade väldigt starka reaktioner. Till exempel varje gång någon sa herregud. Du ska inte missbruka Herrens namn typ. Men jag använde liksom bara språkbruk som andra använde. Folk sa ofta herregud. Som barn så var tron på Gud väldigt enkel. Gud var mest en förklaring till varför världen existerade. Jag minns inte exakt vad jag tänkte kring det, men jag tyckte redan då att vissa regler verkade konstiga. Dessutom var det inte alla som följde dem. Till exempel så fick min mormor en hysterireaktion när hon såg en kortlek ligga framme på ett bord hemma hos oss. Det här var när jag var lite äldre och hon sa att kortlek var syndigt och massa grejer. Och jag tänkte liksom, vad är det nu? Jag har aldrig varit intresserad av att spela kortlek. Men mina föräldrar gör det ibland, som tidsfördriv. Så jag sa liksom, jag vet inte vad det är för kortlek. Det är mammas grejer. Och mormor liksom och började viska och prata argt för sig själv. Hon kunde ändra humör på en sekund. Så jag undrade ibland vilken sida som var den riktiga mormor. Den glada och kärleksfulla eller den arga och allvarliga. För eftersom hon stod och viskade argt för sig själv rätt ofta så kändes det som det var hennes riktiga sida som hon dolde. Och den glada trevliga var mer som en tillgjord mask hon bärde ovanpå. Men även hemma så sa mina föräldrar åt oss att vi inte fick svära. Så på Donsö använde vi andra typer av svordomar. Som sjutton också. För kyven. Ditt as och så vidare. De ord vi inte fick använda var de som hade religiösa inslag. Fast folk sa ofta herrenadar eller gode gud. Och så bad vi alltid tack gode gud för maten, amen, innan middagen. Men inte innan någon annan måltid. Fast sedan slutade även mina föräldrar med det och gjorde det bara när de äldre var med. Jag bad också en snabb kvällsbön när jag gick och la mig på kvällen som de lärt mig. Och jag fick förstås gå med på gudstjänster i kyrkan en del. Mina föräldrar gick dit regelbundet varje söndag. Och jag minns att en kväll så skulle det tydligen börja något nytt barnprogram på tv som jag ville titta på. Jag vet inte hur jag visste att det skulle börja ett nytt barnprogram eller varför jag ville se det. Men pappa skulle på mötet, kvällsgudstjänst, och jag var tvungen att gå med. Men min mamma skulle inte med. Hur som helst så sa min mamma åt mig att jag skulle sitta tyst och stilla och inte besvära pappa. Inte säga att jag ville gå hem och se på tv eller liknande. Jag vet inte varför hon sa det. Det är möjligt att jag brukade klaga eller tycka det var trist på mötena. Jag har inget tydligt minne av det själv, men det låter ganska sannolikt. Mina föräldrar tyckte ofta att jag var för grinig, som de sa. Gnällande eller klagande. Frågan är varför det var så viktigt att jag skulle med överhuvudtaget. Jag menar, en unge fattar ju inte mycket av gudstjänster ändå. Det var bara lathet. Mina föräldrar orkade inte lära mig kristendom själva, så de hoppades väl att gudstjänster skulle göra det. Men jag hade ju redan söndagsskola. I vilket fall som helst så gick jag med och var tyst. Och efter halva mötet så sa pappa åt mig att jag suttit tyst och redigt. Så jag kunde springa hem i förväg så hinner jag titta på programmet. Och när jag kom hem blev mamma sur och sa att jag säkert klagat hela tiden. Och det var därför pappa lät mig gå hem. Men jag fick titta på programmet. Jag minns detta för jag tyckte mamma var så sur och korkad. Så när pappa kom hem så lyssnade jag på deras samtal. Jag ville höra när pappa berättade att hon hade fel. Jag vet inte vilket tv-program det var eller om detta hände 87. Men 87 började Bolibompa och Björnes magasin, så det kanske var det. Och då var det här året. Det var också i Björnes magasin som de flesta först såg komikern Robert Gustafsson, om jag minns rätt. Barnprogram Olibompa på Katanal 1, som jag brukade säga. Jag träffade även en flicka en gång som jag tror var sommargäst. För jag såg henne aldrig innan eller efter.
Jag träffade henne i mitt kvarter, i korsningen mot David Nifelts gamla hus. Och hon ville att jag skulle vara hennes pojkvän. Så jag antar att hon var min första flickvän. Men det var bara under en dag och jag såg henne aldrig igen efter det. Jag minns bara att vi gick ner till mormor ihop. Jag träffade även en knasig vild flicka på Styrsö vid ett tillfälle. Så jag lekte lite med vid gräset och gungorna utanför min farfars. Hon påminner lite om en tjej som jag senare gick i samma klass med, Cindy. Så jag undrar om det kan ha varit henne. Det jag minns är att hon låtsades vara död på slutet. Och jag visste att hon inte var död, men jag undrade om jag bara skulle gå därifrån, om hon bara tänkte ligga där. Så började hon sprattla och sa, titta jag lever, typ. Hon var inte riktigt min typ av lekkamrat. Sedan var vi även hos Doris och Torbjörn i Taberg och firade Elsebrits 60-årsdag. Och när jag tittar på de fotografierna så växer även lite minnen. Jag minns de här leksakerna där man sköt iväg ett flygplan med en gummisnodd. Jag tyckte den leksaken var väldigt kul. Men den försvann väldigt tidigt samma år. Jag vet inte om vi glömde kvar den i Taberg eller om den försvann hemma. Här har jag nog skjutit iväg den och så tittar jag och Joel på hur den flyger. Här är Elsebritt och Jarl, farmor och farfar, när vi äter. Här är ett foto på alla, deras barn och barnbarn och ingifta. Till vänster står Ingvars familj. I mitten står Kents familj med mig i mitten. Och till höger står Doris familj. Vi tog även ett foto med bara farmor och farfar med oss barnbarn. Men Anders är inte med där. Jag har ett vagt minne av att han surade vid det tillfället. Av någon anledning. Och vill inte vara med. Man ser att han ser lite sur ut på det första familjekortet. Här är Joel, min lillebror. Här är Sofia, Davids lilla syster. Therese, Anders lilla syster, finns det inget bra kort på. Hon sitter i Elsebrits knä på familjebilden. Sen vet jag inte om det finns så mycket mer att säga om 87. Under hösten 87 var Lasse Åberg programledare för tv-programmet Disney Time. Vilket jag minns lite grann. Jag minns även Solstollarna, vagt. Med Ulla Bella sekreterare. Och på bio minns jag att vi ofta såg Djungelboken. Jag vet inte varför. Men när våra föräldrar tog oss på bio så blev det alltid Djungelboken, känns det som. Djungelboken kom ut 67. Så jag vet inte varför den fortfarande gick på bio på 80-talet. Och det var liksom inte någon favoritfilm jag hade. Jag blev ganska snart trött på den. Vi gick ju på lite andra Disney-filmer också. Jag minns till exempel Oliver och gänget och Lilla Sjöjungfrun. Men jag vet inte varför det blir så mycket Djungelboken. Samma sak med Karius och Baktus som jag tror vi såg på eller lyssnade på i lekis. Det var av något pedagogiskt syfte. Och sedan fick vi varsitt kassettband att ta med hem. Så även som barn kunde man snabbt tröttna på samma sak om och om igen. Såvida man inte verkligen älskade det. Jag minns också att vi var i stan och såg på Peter Pan på teater vid något tillfälle i lekis. Men den såg vi bara en gång. Det måste varit under den här perioden som jag först lärde känna David Patriksson. Som bodde mellan Gittan och Eistens hus och Knaggens. Vi hade bott grannar om vår familj bott kvar i Knaggens några fler år. Men nu var han istället granne med min syssling, Daniel Olsson. David Patriksson var 1 år yngre än mig. Så han måste ha börjat första året i lekis, hösten 87. Och då har jag nog lärt känna honom där. Men det är också möjligt att jag umgåtts med Daniel Olsson någon gång året innan. Och lärde känna honom genom Daniel. Jag har i alla fall ett starkt minne av att vi blev kompisar väldigt snabbt. Och hade kul med en tångsnälla. Jag vet inte om det var i hamnen eller i Daniels trädgård. Jag har något minne från samma period att vi var nere vid bryggorna och kollade ner i vattnet under bryggan. Och att vi var inne i ett rökeri eller något. Men minnet med tångsnällan är att det är i Daniels trädgård, fast utan Daniel. Och det var en hink med vatten och en tångsnälla i. Vi trodde den var död för den rörde sig inte. Och då petade vi på den och den började snurra runt i hinken assnabbt.
Så precis som hur jag och Marcus mindes att vi åkte pulka i Åre, så mindes jag och Patriksson den här tångsnällan länge efteråt. Jag kommer säga Patriksson för att skilja på honom från min kusin, David Andersson. Det kan bli lite rörigt eftersom jag har 3 kusiner som heter David, Anders och Therese. Och sedan har jag 3 barndomskompisar som också heter David, Anders och Therese. Det fanns ganska många David på Donsö, så vi sa David Patriksson. Vi sa hela hans namn liksom. Ibland sa vi bara Patriksson. Så det är så jag brukar skilja på honom från min kusin. Och jag minns även att jag umgicks med både Daniel och David Patriksson några gånger. Det låg en balja i Patrikssons trädgård. Så Daniel fick krypa runt med den på ryggen som ett skal och vara sköldpadda. Patriksson var en kanin som sköldpaddan försökte fånga. Och jag var en drake som försökte skydda kaninen från sköldpaddan. Jag tror att jag var en drake för jag gillade drakar och skräcködlor. Och Patriksson var väl kanin för att han var yngre än oss och behövde vara svagare än en sköldpadda. Jag vet inte, jag tror inte vi tänkte så mycket. Men vi hade rätt kul med det. Daniel Olsson var en väldigt munter person. Jag har aldrig sett honom arg eller nedstämd. En annan gång när jag och David Patriksson lekte med Per-Anders hemma hos mig, så blev vi så sura på Per-Anders av någon anledning att vi ville förgifta honom med brännässlor inbakat i choklad. Det var mitt förslag. Ja, jag tror till och med vi plockade några brännässlor. Men det var så långt det gick. Jag vet inte varför jag aldrig minns den faktiska konflikten med Per-Anders. Vad han sa eller gjorde. När jag ofta minns konflikter med andra. Vi har mer kort från Rävholmen det här året. Tydligen var det någon rädsla för ryska ubåtar. Så militären hade lagt ut minor som de sedan sprängde. Jag minns även ibland att vi fick åka till andra platser än Rävholmen när militären skulle öva där. Men en gång minns jag att vi var där och stället var fullt när militären började övningsskjuta. Men det måste ha varit blanka skott eller något. Jag minns också en dag när vi varit ute med Doris familj och det började ösregna på vägen hem. Och på tal om regn så minns jag en gång, kanske året innan, när jag, Per-Anders, pappa och Joel skulle över till farfars och plocka jordgubbar. Det började ösregna på vägen, så vi tog skydd under ett träd i 5:ans backe. Och pappa råkade trampa sönder ett jordgetingbo under trädet. Så vi fick fly från massa getingar. Kent blev stungen när han skyddade Joel, men jag och Per-Anders klarade oss. Det var nog till vår fördel att det regnade. Min pappa var med i något roddarlag och tävlade mot andra öar runt den här perioden. Jag minns att jag ville hänga med farfar en dag medan vi gick runt och såg på när roddtävlingen pågick. Min mamma sa att jag gillade farfar mycket när jag var liten, vilket kanske stämde. Men jag minns mest att det var en specifik dag när jag ville hänga med honom hela tiden. Sedan denna sommaren så åkte vi också med buss upp till Siljan i Dalarna för roddtävling där. Massa familjer från Donsö. Jag minns att någon hade videokamera och spelade upp på bussen saker som filmats under resan. Och på filmen kunde man höra min mamma ropa Andreas, Andreas en massa gånger under en rastplats. Jag tyckte det var så pinsamt att höra min mamma ropa mitt namn på filmen. Jag minns inte mycket av vad vi gjorde där i Dalarna. Men en klasskamrat till Jens, Marcus, Cecilia, Per och Per-Anders var med. Simon Gustafsson. Hans pappa Alvar var väl med i roddarlaget med Kent. Jag antar att vi kunde umgås hyfsat bra. Men jag minns att de började kalla mig för ungen som fattar noll. Jag minns inte varför. Men jag tror jag försökte förklara något, men inte han. Mitt intryck har varit att han mer attackerade mig för min långsamhet. Eller något jag inte brydde mig särskilt mycket om. Jag bara skrattade åt i början, för jag tog inte mig själv på så stort allvar. Men Simon fortsatte ibland kalla mig det även i framtiden. Vilket inte gjorde honom till en sannolik person för mig att bli kamrat med. Jag tror också att det var hans mamma som hjälpte mig ta ut ett hår ur mitt öga. Det var första gången jag hade ett hår i ögat. Hon var tydligen duktig på att ta ut hår ur ögonen. Och min lillebror och Simons lilla syster Rebecca satt och pussades i en bil.
Men det kan ha varit året efteråt. Vi var i Dalarna 2 gånger och båda gångerna var Simons familj med. Jag minns även att jag blev kompis med han som sitter till vänster om mig. Men jag minns inte vad han hette. Enligt mamma hette han Karl Johan och kom från Fiskebäck. Hans mamma var från Donsö. Han påminde om Samuel Larsson lite grann, så jag kommer introducera snart. Och när vi var i Dalarna så vann vi ett sånt fult gosedjur som jag absolut inte ville vi skulle ta med hem. Så jag gömde den bakom något dagen vi skulle åka hem, för att försäkra att den blev kvarlämnad. Sedan samma sommar så reste vi till Gotland och bodde där en vecka i ett hus som Håkan hyrde. Håkan studerade på Gotland under den här perioden, men han var inte där när vi bodde där. Han hade väl sommarlov. Och här ser vi insidan på bilen. Jag minns inte särskilt mycket från Gotland, förutom vad som syns på fotografierna. Och att vi besökte Raukarna och Villa Villekulla där de spelat in Pippi Långstrump. Det fanns massa saker för barnfamiljer att göra på Gotland. Jag minns att vi var på ett skepp på land man kunde hoppa från och en stor studsmatta som var som en kulle. Jag minns att när vi stod där och hoppade så kom en vuxen muskulös kille med tatueringar och hoppade in och skrek "Kom igen, nu hoppar vi" eller något sånt där. Jag tyckte han verkade cool så jag försökte stå och hoppa bredvid han. Men jag råkade få hans armbåge i ansiktet när han stod och hoppade, så att jag flög ner för studsmattekullen. Han märkte inte ens att han stått i någon. Jag minns inte att jag skadades direkt, men jag hoppades att ingen såg mig flyga ner. Kändes lite pinsamt. Jens Larssons familj var också på Gotland då, så det var någon dag vi träffade dem där. Tydligen så åkte vi direkt till Anderssons i Taberg efteråt, för att fira min kusin David i efterskott. Hans andra kusiner på Torbjörns sida var där också, Katarina och Mattias Hedén. Och här hemma leker jag med Johnny Gullqvist. Jag har bara 2 specifika minnen av Johnny från den här perioden, men jag vet inte exakt år eller vilken ordning. Det första minnet är att jag satt på toaletten och hade inte låst dörren. För som jag sa tidigare så var jag nöjd att den skulle gå i baklås. Så när jag satt där öppnade Johnny dörren för att gå på toa. Men när han såg att jag satt där så stod han bara där och pekade på mig och skrattade. Och ropade på en till kompis som jag inte minns vem det var. Kolla, han sitter där typ. En normal människa skulle sagt oj ursäkta och stängt dörren igen. Det var det ögonblicket som jag kände att jag inte kunde lita på Johnny. Han verkade ha en röten sida som att han skulle kunna förråda en. Så jag litade inte på honom igen. Vilket var rätt beslut. För han förändrades aldrig vad jag kunde se. Jag kunde fortfarande umgås med honom så länge jag var medveten om det. För han var inte särskilt bra på att dölja det. Men jag visste vad jag skulle vara försiktig kring. Mest var Johnny nog kompis med min syssling Anders Bergman. Men det var vissa perioder som de blev ovänner också. Och det förvånar mig inte. Det andra minnet var en gång, kanske direkt efter skolan. Eftersom alla vi killar i klassen hängde utanför. Och Magnus Fager började prata om hur alla i klassen var riktiga Donsöbor, förutom Johnny. Eftersom han inte hade några rötter här. Johnny blev upprörd och gick hem. Och jag följde med honom. Och så lekte jag och han själva nere vid hamnen. Jag vet inte om detta var före eller efter det andra minnet. Men Johnny sa att jag var en bra kompis typ. Egentligen stod jag inte riktigt någon av mina klasskamrater särskilt nära i början. Eftersom jag hade växt upp med Per-Anders, Cecilia och Per. Så jag antar att det inte är så konstigt att just jag hängde med Johnny hem. Jag hängde även lite med mina sysslingar, Daniel och Anders. Men jag lekte inte mycket med Magnus, Levi eller Johannes. Vi hade en tendens att umgås 2 och 2 i team. Och ibland 3. Så fort det blev 4 stycken som lekte så blev det åter att det var mer som 2 team som lekte med varandra. Det blev att Anders och Johnny umgicks mycket.
Magnus och Johannes umgicks eftersom de var grannar. Och jag tror till och med de hade födelsedag nästan samtidigt. Vi brukade ha dubbelkalas för dem. Daniel umgicks nog mest med Emil i det stora hela. Jag vet att Levi även umgicks med Johannes en del till slut. Men Levi bodde nästan så långt bort från mig det gick att komma på ön. Så vi umgicks nog minst. De enda två jag inte kan minnas att jag någonsin lekte med själv var Levi och Johannes. Jag umgicks bara med de två när fler var inblandade. Jag umgicks mest med Jonny och Anders i början. Och Daniel och genom honom David Patriksson. Men sedan blev det mest Samuel som jag umgicks med. Men han började inte förrän en bit in i 2:an. Sedan gick det 2 flickor i klassen också, som naturligtvis höll ihop. Och båda hette Anna. Så vi kallar dem för Anna B och Anna C. Och av de två så kände jag förstås Anna Bergman mest, eftersom hon bodde nära mig. Anna Claesson bodde granne med Levi. Så vi började i skolan den här hösten. Lågstadiet på Donsö gamla skola, som låg vid lekis, mitt emot Magnus hus. Den skolan används inte längre. Vi gick där i klass 1 till 3. Det här är klassfotot i 1:an. Vi var bara 10 elever det året. Årskullen innan oss och efter oss hade många fler. Det här är klassen över oss med Per-Anders, Per, Cecilia, Marcus, Jens, Simon och Bodil Gustafsson. Det är de jag har introducerat hittills. Jag kommer prata om några fler från den här klassen senare, men inte just nu. Linda bodde dock i mitt grannskap, mellan Agge och Cecilia. Trots det kände jag inte henne. Och det här är 3:orna, de som alltid var äldst varje gång vi började på en ny skola. Men jag har inte mycket att berätta om dem. Jag minns dem inte så väl. Jonas är han som sitter till vänster om Karl Johan och var med i Dalarna. Jag återkommer till honom senare. Men jag kanske kan nämna Marcus Tidjesa. Han snodde några rymdlegofigurer av mig en gång. Så konfronterade jag honom på skolgården. Och han snackade så mycket skit alltså och försvarade sig. Så jag orkar inte lyssna på honom alltså. Så är väldigt manipulerande charm typ. Det var som i en amerikansk film när de förhör en brottsling typ. Och de bara snackar och snackar och förnekar och förnekar. Trots att det är helt uppenbart liksom. Vi lekte med rymdlego i mitt rum. Och så sa han till mig typ att jag skulle gå och leka i Joels rum. Han sa jag kommer dit snart eller någonting. Och så gick jag dit och så tänkte jag, men varför leker jag här själv liksom? När kommer han? Så gick jag tillbaka och så sa han, ja jag måste gå typ. Och så gick han. Och sen så upptäckte jag att 2 eller 3 figurer var försvunna. Och så fattade jag att han hade tagit dem liksom. Och att han hade lurat in mig i Joels rum för att han skulle kunna ta grejer. Jag vet inte, han var rätt ökänd i hela på ön så här. Folk hade alltid en massa saker att säga om honom. Jag vet inte jag minns inte honom från högstadiet. Jag minns inte att jag såg honom efter mellanstadiet. Så vid det här laget måste jag redan ha börjat samla lite på rymdlego och kanske hade rymdtåget. Eller så fick jag det julen 88. Jag vet inte om detta hände just detta året eller tidigare. Kan ha hänt medan jag gick i lekis. För tekniskt sett så var det på lekisgräsmattan som jag konfronterade honom under trädet. Men hur som helst, skolan, 1:an, vad minns jag? Jag trodde att läxor var något man bara fick om man inte gjorde sina uppgifter i skolan. Att det var lite som ett straff. Så min tanke först var att undvika att få läxor. Jag visste inte att man fick läxor i alla fall, obligatoriskt, att göra på fritiden. Så det kändes fel på något sätt. Som att skolan inkräktade där inget inkräktat tidigare. Jag varken gillade eller ogillade skolan. Skolan var okej. Men jag ogillade starkt hemläxor. Förutom det så minns jag att jag memoriserade alfabetet. Men inga andra skolgrejer. Jo, vi hade några timmar när vi ritade serier på 4 sidor eller något som fröken läste upp efteråt.
Och jag hittade på en serie som hette Joel-tanden och Andreas-tanden som gjorde olika saker. Det kanske var en lektion för att vi skulle lära oss både skriva och rita, kanske. Jag vet inte. Men jag har för mig att hon rättade oss på vissa stavningar. Sedan minns jag i allmänhet att vi flyttade bänkar med jämna mellanrum. Så vi satt vid nya kamrater. Jag minns att jag blev lite ledsen första gången. När vi plötsligt skulle byta platser i klassrummet. För jag gillade att sitta vid dem jag satt vid. Förmodligen Anders och Jonny. Eller Anders och Daniel. Ända fram till jag var 14 år kunde jag lätt börja gråta. Vilket jag har lite svårt att relatera till nu. För efter det blev jag väldigt torr. Och idag har jag väldigt svårt att fälla tårar. Sedan minns jag även genom hela lågstadiet att flickorna alltid frös på morgonen och ville ha högt på elementen. Medan pojkarna tyckte det var för varmt med elementen. Jag minns att jag ibland höll med tjejerna om att det var för kallt. Och ibland höll jag med killarna om att det var för varmt. Fast mest i tystnad. Jag brukar inte lägga mig i. Det kunde vara mysigt på morgnarna i skolan i december. Vid advent. Vi hade släkt i klassrummet. Med varsitt ljus på våra bänkar. Om jag minns rätt. Och fröken läste någon text. Kanske Jesu födelse i Bibeln. Man kunde småsova om man fortfarande var trött innan själva lektionen började. Och någon dag på vårterminen gick skolklassen omkring på Donsö och samlade upp skräp. Vi åt mat på rasterna i nya skolan som låg rätt nära gamla skolan. Och där hade vi även gymnastik. En gång hade vi även hälsokontroll där. Pojkarna skulle undersöka snoppen bland annat. Så när eleverna fick reda på detta så var det en massa tjejer i de övre klasserna som fnissade och satt utanför sköterskarummet och tjuvlyssnade. Jag kunde till och med höra dem fnissa utanför och springa iväg ut i korridoren när jag satt där inne. Och sköterskan tyckte jag hade trång förhud. Så jag fick tid för en snabb operation inne i stan. Och jag minns att min mamma tog mig till en leksaksaffär efteråt. Där jag fick välja en leksak. Jag minns att jag vinglade inne i affären. På grund av narkosen som fortfarande var kvar i kroppen. Hade svårt att gå stadigt. I vårterminen i ettan så bröt jag nyckelbenet när jag lekte med Emil, Daniel och de andra på gräset utanför nya skolan. Förmodligen på bambarasten. Den gräsmattan har de byggt ut skolbyggnaden på sedan dess. Så det ser lite annorlunda ut nu. Emil gick i någon kampsport. Jag tror det var judo. Så han liksom viftade åt mig att komma mot honom. Och när jag gjorde det så gjorde han ett judogrepp som gjorde att jag hamnade på marken. Så att nyckelbenet bröts. Och jag minns inte så mycket annat än att det sved här. Men tydligen så låg jag och skrek. Jag dör eller något. Det var Daniel kommer ihåg i alla fall. Jag minns inte det. Men jag klandrade inte Emil för det. Vi var båda med på leken. Men visst, han kunde sagt att han tänkte göra ett judogrepp. Då hade jag nog varit mer försiktig. Men han kom på besök när jag var hemma från skolan och lekte. Och jag fick en Sagan om ringen seriebok av han. Så jag tror att jag fortfarande har kvar. Men det var en bok mitt i en serie av flera böcker. Så jag förstod aldrig vad den handlade om. Men jag gjorde en annan korkad grej en gång med en ketchupflaska som plötsligt stod i hallen. Daniel och några fler stod och höll i den och liksom gjorde inget med den. Så jag liksom tog den ifrån dem och skulle hälla lite ketchup i munnen. För att vara tuffast eller något. Jag vet inte, det var en rätt ovanlig sak för mig att göra. Och jag trodde inte det var något i den. Men så var det såpa i den. Så jag fick stå och spotta ut och skölja munnen. Och Daniel och de andra gapskrattade liksom. Men jag tror att det var i 3:an, sista terminen på lågstadiet och gamla skolan. En gång försökte jag även slå ner alla killarna i klassen på Daniels kalas. Jag vet inte när det här var exakt, vilket år. Men jag blev arg på dem av någon anledning. Några av dem i alla fall. Jag var sur, de hade gjort någonting. Och jag attackerade i alla fall 2 av dem. Jag vet inte vilka 2 av dem det var. Det var enda gången jag kan minnas när jag försökte mig på att slå ner någon. Fast jag har varit nära några andra gånger. Men jag minns hur dåligt det gick den gången och att jag sedan försökte undvika att bruka våld.
Det tog bara några sekunder så låg 3 av dem på mig och pressade ner mig på marken i en hög. De asgarvade hela tiden och tyckte det var askul typ. Men jag var allvarlig så jag gick hem från kalaset direkt när de släppte loss mig. Vad minns jag mer? En gång var jag med när Emil och någon mer skulle sova över i hans mormor och morfars trädgård precis bakom Gunillas hus. De hade en liten stuga där mitt i trädgården som man kunde övernatta i. Men när det började bli sent så kände jag inte för det längre, så jag gick hem och sov hemma. Jag kunde bli uttråkad lätt. Jag hade en ganska stark egenvilja som alltid kände för att göra egna grejer. Och det gjorde att det kunde bli svårt för mig att bara hänga med andra. Egentligen har jag inte förändrats särskilt mycket sedan dess. Det är det som gör att jag har lätt att hamna utanför det sociala och bli isolerad. Inte för att jag är blyg eller har svårt att skaffa kompisar, men för att jag ofta har en specifik vilja som andra inte är i linje med. Eller tvärtom, andra har en specifik vilja som jag inte är i linje med och som jag har svårt att intressera mig för. Det hände även en gång att jag sa till mina kusiner, David och Sofia, när vi var i Taberg, att jag tyckte de var tråkiga. Jag fick ett litet anfall av någon anledning. Eller så sa jag att de var mesiga, för de var så tama på något sätt. De var liksom inte alls som mina kompisar. Så jag undrade liksom, jag hoppades att de skulle tuffa upp sig lite. Men jag minns att Davids reaktion var helt uppgiven. Han lutade ner huvudet och inget motstånd. Det också var annorlunda från mina kompisar, som jag ibland nästan legat i krig med. Så jag tänkte, det är väl bara så de är. Det var enda gången jag kan komma på att jag hade konflikt med min kusin David. Om man kan kalla det konflikt. Men jag tror att det var Sofia som utlöste det, hans lilla syster. För hon kunde vara enormt kinkig. Hon grät när några ungdomar vi mötte svor åt oss. Och när hon förlorade på familjespel och annat. För jag har också det här minnet att David frågade mig om jag tyckte samma sak om honom. Och då sa jag ja, för mitt tålamod hade på något sätt brustit. Och det var då han såg uppgiven ut. Men mitt första utbrott var nog inte riktat främst mot David. Jag vet inte. Men Sofia var lite mesig och även fördomsfull. Och jag vet att hon och våran kusin Therese kunde inte umgås med varandra sedan en gång när de var tonåringar. De hade inget gemensamt. Och så träffades de inte så ofta. Satt bara tyst bredvid varandra. Joel hade kanske kunnat hjälpa dem om han varit med den gången. Men han var hemma. Men detta året fick David och Sofia en lillebror, Olof. Och han var lite tuffare av sig. David och Sofia sa på Olofs bröllop att han var den coole i deras syskonskara. Och Sofia sa att hon var den töntigaste eller något sånt där. Och vi har funderat lite på, jag och Sofia här, vilka roller man har i en syskonskara sådär. Och det kanske du blir lite förvånad här då, som jag säger det, men vi har då kommit fram till att du är den coola av oss. Men sen är det så att sen finns det vissa saker som avviker från den här coola lite, och det ska Sofia berätta lite mer om här. Ja, jag tänkte som den mest töntiga syskonen så ska vi ta. Min lillebror Joel är också fördomsfull, men inte kinkig. Men det här var innan jag märkte av hans fördomsfullhet och innan vi hade några märkbara konflikter. Fram till hit var vi okej som bröder, kom hyfsat bra överens. Men det ändrades senare. Jag minns dock att jag sa till min mamma runt den här perioden att jag inte ville ha några fler syskon. Joel hade börjat ta hem kompisar nu när han gick i lekis. Och jag tyckte det var tillräckligt stökigt i huset. Här står han med Viktor, Therese Olssons lillebror. Där hade vi målat trappan. Och man ser även hoven som vi brukade fånga ödlor med i dammet uppe på berget. Sedan minns jag även att vi besökte Hulda på ålderdomshemmet ibland. Fram till hon dog 92. Och därmed minns jag tristess. Och jag tyckte det var lite skrämmande att man som gammal fick bo i ett sådant litet rum med inga prylar. Jag tänkte liksom inte på det här att gamla mormor kom från en annan tid och dessutom hade en fattigfolksmentalitet. Så jag trodde att så blir det kanske för alla gamla. Man får inte ha något med sig på sådana här hem. Det var en annan känsla när hon bodde hemma.
Men nu kändes det bara jobbigt att behöva besöka henne. Jag gillade inte tristess eller deprimerande saker. Och tristess kände jag när jag tvingades åka med till platser där jag inte hade mycket valmöjligheter. Ett väldigt återkommande tema i mitt liv. Det var inte många gånger som jag umgicks med både mina kompisar och mina kusiner samtidigt. Och på samma sätt minns jag inte att jag träffade mina kusiners kompisar något särskilt. Men jag vet att Per-Anders har träffat både Anders och David. Jag har inget minne av det här tillfället som vi har foto på när vi spelar i trädgården. Men jag minns att Per-Anders och David snackade om fotbollslag vid något tillfälle. Och de hade helt olika åsikter. I övrigt så sparkade jag och Per-Anders boll ibland ute på vägen. Där vi skulle försöka få bollen förbi den andra. Som om vi var 2 målvakter mot varandra typ. Och jag sparkade ibland också boll mot muren. Men eftersom den var så låg så flög bollen lätt över muren och hamnade i Agges trädgård. Och vi fick inte sparka in bollar i hans trädgård. Så en gång kom han ut och tog in bollen så vi inte kunde sparka mer. Mina föräldrar sa att han var en rolig gubbe. Men jag gillade honom inte eftersom han förbjöd bollar på sin trädgård. Så det gav inget bra intryck på mig. Tekniskt sett minns jag honom inte. Jag såg honom inte mycket. Och den muren byggdes av Arthur, min mammas morfar. Eftersom de byggde hus flera år innan Agge. Men vid något tillfälle sa Per-Anders att muren tillhör Agge. Och den står 1 meter in på Agges tomt. Att Agge delade med sig 1 meter av sin tomt till min gammelmorfar. Och att vi egentligen är skyldiga mark till Agge. Min pappa brukade säga att Per-Anders var en besserwisser. Jag frågade en gång vad en besserwisser var för något. Och då sa pappa att det är en sån som Per-Anders. Jag fattade inte riktigt vad han menade. Men min mamma sa typ till pappa, säg inte så Kent. Per-Anders hittade på mycket och ljög och skrev bland annat påhittade kärleksbrev som han la i folks brevlådor. Till exempel kärleksbrev från Per till Cecilia och sådana saker. Så han var liksom busig och samtidigt en viktig pettare. Och han kunde ta vissa saker väldigt allvarligt. En gång när jag sa piss off till något på skärmen när jag spelade tv-spel så sa han att jag får absolut inte säga det för det är den värsta svordomen på engelska. Han var med andra ord inte helt olik min mormor. De kunde ha liknande temperament. Så även Per-Anders var allvarlig med det religiösa. Och han blev pastor som vuxen. Det var intressant att höra honom själv berätta lite anekdoter från sin uppväxt under predikningar som jag fann på nätet. När jag var yngre och var hemma på Donsö där jag är uppvuxen. Och så träffade man på någon gammal person. Då var det inte ovanligt att den frågade så här. Vemses är du då? Och det betyder ungefär, alltså vem är du och vad heter dina föräldrar? Och helst av allt då så vill de här gamla veta, vem är din farmor och farfar och mormor och morfar? Och så fick man då förklara det om man visste vad de hette. Och då tyckte de här gamla att det var väldigt bra för då kunde man sätta in den här lilla krabaten i ett system. Och så anade man någonting av den människans rotsystem. Så när jag berättade att min farfar hette Arne och min morfar hette Erik, jaha, då visste de, jaha. Och då kunde det vara, jaha, eller också kunde det vara, jaha. Det beror lite på vad de hade för bild av detta. Våra rötter säger någonting om vilka vi är. Ungefär en gång per termin så bakade vi hemma hos min mormor. Då bakade vi något fantastiskt himmelskt som heter Donsöbröd. Jajamän, det är det bästa som finns, eller hur Leif? Jajamän. Jag kan inte ha varit många veckor första gången morsan och farsan bar mig till Missionskyrkan. Och jag älskade det. Det säger de i alla fall, fast jag grät nog ibland, men ja. I Missionskyrkan på Donsö där jag är uppvuxen. Där hade vi ibland gudstjänst på eftermiddagar. Det här är alltså 30 år sedan, får ni tänka. Förmiddag och eftermiddag hade man då. Och så började jag gå till kyrkan själv. Och så ibland, ganska ofta, så ville inte mina kompisar gå till kyrkan just då. Och morsan och farsan, de var kanske upptagna med något, vad vet jag. Och så gick jag till Missionskyrkan själv. Och då visste jag, där satt min mormor och morfar. Och jag visste att om jag kommer så gör de så här. Då satt de en rad där. Det var samma folk varje gång på den här raden. Och så såg de mig och så sa de, kom. Och så
gjorde de en plats för mig i bänken där. Det kommer jag aldrig att glömma. Vet ni att de senaste 10 åren, det kom ut en undersökning för detta för inte så länge sedan. Den senaste 10-årstiden så har gudstjänstdeltagandet i Sverige gått ner med 500 000 människor per år. 500 000 människor mindre går i kyrkan idag än för 10 år sedan. 10 år sedan, det är ingenting. Det går fort nerför. De få gånger i mitt liv då det har legat is mellan Donsö, den ö som jag är uppvuxen i södra skärgården. De få gångerna som det har legat is mellan Donsö och fastlandet så har det alltid varit en väldigt speciell händelse. Och så undrar man, hur långt ut kan man gå? Och så vet man, där är det olika rännor, där åker det stora båtar, där får man passa sig. Och vid några enskilda tillfällen så har det varit så att det har varit så mycket is att man har kunnat åka bil hela vägen in till stan. Det är inte många gånger. Och då går Trafikverket ut och liksom plöjer upp vägen och sätter ut vägmärken och så säger Trafikverket, vi försäkrar er om att det håller. De mäter och kollar och så säger de, nu är det inga problem. Problemet var bara det att jag hade en kompis som, han var ansvarig för att plöja upp vägen på isen. Och så körde han det på morgonen med sin traktor. Och sen när han kom ut till det svagaste området så gick ena hjulet ner genom isen. Och han var smart så han hade dörren öppen så han hoppade ut genom dörren och så stod han och tittade på och så gick traktorn så här. Och då hjälpte det inte hur mycket Trafikverket än sa att det skulle hålla eller inte. Det var ingen mer som åkte över isen den säsongen. Det höll inte. Jag vet inte hur det är med dig, men jag märker i alla fall att jag har en reflex som ganska ofta liksom sätter igång. Om det är någon som kommer med någon form av anklagelse till mig eller någon form av liten kritik så reagerar jag instinktivt och säger, det stämmer inte. Det har jag inte gjort. Jag vet inte, du kanske inte alls är sån. Men jag känner att jag ibland liksom drar fram skölden och så vill jag inte erkänna, även om det stämmer. Jag tror inte vi skulle vara så väldigt snabba med att alltid liksom bara anfalla som försvar. Sedan lekte vi burkar också med barn i grannskapet. Fast vi använde bara en boll istället för burkar. Spela burken tror jag leken heter egentligen. Jag har sett att barn i grannskapet fortfarande spelar burkar som vi gjorde. Och om jag var uttråkad så fångade jag ibland humlor i glasburk och dränkte dem. Jag brukar inte ha ihjäl djur som ödlor och annat. Men insekter gillade jag inte. Det här var också ett riktigt dinosaurieår. Jag var intresserad av dinosaurier redan innan. Men detta året så följde jag en serietidning som hette Dinosauriejägarna. Vi var på museum i Stockholm och såg dinosaurieskelett. Jag höll en lektion om dinosaurier för min och Doris och Torbjörns familj hemma hos dem. Och på julafton fick jag den största Dino Riders-leksaken jag hade önskat mig. Motorized walking action med hjälp av batteri. Mina favoritleksaker under den här perioden var rymdlego och Dino Riders. Vi hade fortfarande inte tv-spel vid den här perioden. Nintendo 8-bit hade funnits några år, men det var inte många på Donsö som hade det. Det var inte min idé att hålla ett föredrag om dinosaurier för min familj. Jag tror det var Doris idé. Hon är ju lärare. Och mina föräldrar har aldrig riktigt visat något intresse för mina hobbies. Dinosauriejägarna var en ganska blodig och våldsam serie. På originalspråk hette den Flash och var egentligen från 77. Men av någon anledning så gavs den ut i Sverige först detta år och riktades mot barn. Vilket man kan se på reklamen i tidningen. The Helltrackers var den andra serien i samma tidning. Men den var jag inte lika intresserad av att läsa. Jag hade inga problem med våldet i serien. Men när jag skulle köpa det 4:e numret i affären så undrade damen i kassan om det var rätt tidning för mig. Den kom ut en gång i månaden, men jag köpte bara de första 5 numren. Det 5:e numret hade lite av en avslutning och jag började tröttna lite på serien. Den var lite för extrem och bizarr med håriga dinosaurier som dök upp och muterade spindlar. Vi måste slå oss ut. Jag använde min klo. Och jag min elektriska piska. Den sprutar in gift i mig. Jo hade förstått att djurslakten var fel. Men det visste inte spindlarna.
Joe var tydligen inte tillräckligt tuff för att klara sig. Fullträff, mitt i hjärnan. Jag och Per skrattade så mycket åt de här serierna senare. Vem hittar på det där liksom? Jag hejade hela tiden på dinosaurierna. Och på sätt och vis var det dinosaurierna som vann. Gamla enöga gav aldrig upp. Massor av action i nästa nummer. Det här är verkligen stor litteratur. Det året badade vi fortfarande på den gamla platsen på Rävholmen. Jag har även 2 minnen från bryggorna vid Nya vägen. Kanske på höstkanten, men vet inte exakt år. Det ena var något rykte bland mina klasskamrater om ett slags sjöodjur i vattnet, längst ut på en brygga. Att det var mystiska bubblor där eller något. Jag gick dit och tittade själv någon sen eftermiddag, men såg inget. Det andra minnet var att jag var på en brygga närmare hamnen med kanske Anders Bergman eller David Patriksson. Vi såg en sandmask på botten och av någon anledning så fick jag ett ryck och skulle fånga den. Den måste vi ha, sa jag. Jag har ingen aning om varför, men jag hade nog precis fått reda på att de existerade. Så jag såg ett rep på bryggan och kastade i det. Igen en dum grej, för hur skulle jag kunna fånga något med ett rep? Och repet satt inte fast i något, så det hamnade i vattnet alltihop och flöt iväg. Och jag fick sånt dåligt samvete för det. Och jag var rädd att någon skulle komma på vad jag hade gjort. Att det skulle bli utredning om varför ett rep försvann eller något. Så när jag kom hem på kvällen så gick jag och grubblade på det och var lite smått orolig. Och då hade mamma köpt en rymdlego-leksak till mig. Spontant och oväntat. Det var enda gången jag kan minnas att mamma köpte en leksak en vanlig vardag. Utan att jag fyllde år eller det var jul eller något annat särskilt tillfälle. Så jag var glad, men jag hade svårt att leka i frid med den eftersom jag fortfarande hade skuldkänslor. Men de försvann efter några dagar. Kanske nästan direkt dagen efter. Jag menar, det var ett kort gammalt rep. Så jag tror inte det var någon som saknade det. Jag minns inte exakt när jag fick varje rymdlego-leksak. Bara den här och min enda Space Police som jag köpte på Hikmet. En stor leksakslagerbutik i Jönköping när vi var där med Doris familj. Man ser att jag håller ett rymdlegoset utanför Håkans hus på Gotland. Och sedan började jag i 2:an också. Det här är klassfotot i 2:an. Här var jag fortfarande en av de längsta i klassen. Jag minns inte om det var jag eller Johannes som var längst. Men det hade nog mycket att göra med att jag var äldst och fyllde i början av året. Men sedan så växte de andra ikapp mig så att jag till slut hamnade på nedersta raden på skolfotot i 6:an. Och här är 3:orna, Per och Per-Anders klass. Och jag minns att Roine Wiberg, blev retad för sina glasögon en dag. Det var lite mer stök i deras klass än i våran. Per-Anders kan ha varit lite mobbad han också. Men varken han eller Roine är svaga eller känsliga personer. Roine jagade ju de som kallade honom glasögonorm. Men jag tror inte jag lärde känna Roine förrän efter han gick ut högstadiet. Jag umgicks en gång med David Gustafsson hette han. Men i övrigt finns det inget att tillägga här. Sen började David Patriksson i 1:an det här året. Det här är hans klass. Men jag hade som sagt lärt känna många av de här redan i lekis. Jag kanske kan introducera några personer här. David Patriksson gifte sig med Febe Jansson, hans klasskamrat. Josefin Eriksson bodde i mitt grannskap, granne med Therese Olsson. Så hon och Therese umgicks en del. Yvonne, Robert och Ola kommer jag nämna. Stefan Jakobsson kommer jag nämna. Han är ju numera en offentlig person. Bredvid honom står Nelly som var en av de första flickorna jag var lite förälskad i. Hon och Madeleine från Per-Anders klass. Men det var helt på grund av utseendet, att de var söta. Lite pirr i magen när jag såg dem typ. För jag kände dem inte. Men jag vet inte om man blir förälskad i något annat än utseendet. Varje gång jag blev förälskad så var det enbart på grund av fysiska attribut. Och ibland min egen inbildning om personen. Men just här finns det inte mycket att säga eller analysera. För jag var bara förälskad i dem några dagar.
Men helt klart var det här första gången jag kände av den där förälskelsekänslan. Nu ska vi se Frida. Av någon anledning associerar jag henne med Rai Grottpojken. För hennes familj hade den serien på VHS. Så kompisar till mig lånade de banden av henne eller hennes bror. Hennes mamma Marianne var också barndomsvän med min mamma. Och hennes farfar är Yngve Höglund som äger affären. Jesper kommer jag nog nämna. Adam Fager var son till Inglas kompis Mariana Malmborg som dog i en båtolycka. Han är kusin med Karl Johan som jag hängde med i Dalarna. Adam umgicks en del med Levi i min klass. De bodde väl ganska nära varandra. Och Adam och Bo som sitter bredvid var också båda sysslingar till mig. Även Ola var en syssling till mig. Och Marcus Bergendahl. Jag kanske ska gå igenom hur folk är besläktade med mig. Magnus och Johannes i min klass är båda fyror med mig. Det vill säga tredje kusin. Precis som Per och Per-Anders. Även Madeleine och Andreas Jonsson i Patrikssons klass. De är alla del av Fagersläkten. Cecilia Eriksson, Roine Wiberg och Therese Olsson är fyror med min mamma. Så också rätt nära. Sedan är jag femma eller fjärde kusin med Anna Bergman, Anna Claesson, Levi Möller, Emil Hansson, Jens Larsson, Simon Gustafsson, David Patriksson, Feber Jansson och Josefin Eriksson. Men på den tiden visste inte jag att jag var så nära besläktade med många av de här. Jag visste att jag var syssling med Daniel och Anders och Bo. Och att jag var trea med Per och Per-Anders. Men i övrigt så hade jag ingen koll. Och det hade nog inte många andra heller. Niklas kanske jag kommer nämna. Susanne. Just det. Jag minns att jag var hemma hos henne och vi åt flingor eller kalaspuffar eller något sånt där ihop i samma tallrik. Jag kommer inte ihåg i vilken kontext. Jag har för mig Emil var med också. Hon bodde ganska nära Emil. Så det var så jag lärde känna henne lite, har jag för mig. Hette hon Wiberg i efternamn? Det var tvåorna på lågstadiet som hade lustetåg för alla. Så detta år var det vi. Ser ut som Daniel saknas. Hemma brukade vi baka pepparkakor också. Hemmabakare var alltid godast. Det ser ut som jag har munsår på det här fotot. Jag har alltid haft lätt att få munsår eller nare av kyla om jag är ute för länge på vintern. Jag fick ett stift med försvarets munsalva som alltid botade munsåren nästan direkt på 1 eller 2 dagar. Det är väldigt mycket minnen som väcks bara av att titta på de här korten. Och jag tror det var nyårsafton 89 eller året efter som vi firade med Inglas familj i Villa Solkullen. En fyrverkeripjäs Kent hade välte och sköt ner i trädgården nedanför Villa Solkullen. Det var en speciell fyrverkeripjäs som nog hade varit intressant att se i luften, men den small så hårt att det flög rök och gnistor i hela trädgården där nere. Erik tyckte den var den bästa. Den, Kent, den var bra. Kent kom tydligen ihåg det. När jag hade barnkalas med Per-Anders och Therese inbjudna i början av 1990 så minns jag att jag spillde saft eller något på Therese kläder, så försökte torka bort det. Så jag minns hade vi ganska kul. Jaha, Viktor var med också. Agge dog i början av 1990 och i samband med det så flyttade Agges dotter Solveig med familj till Agges hus. Så då fick jag plötsligt en ny kompis i grannskapet, Samuel Larsson, som dessutom bodde närmare än även Per-Anders. Och Samuel var också kusin med Cecilia och även han fyra med min mamma. Men till skillnad från de andra i grannskapet så var han i samma ålder som mig och började även i min klass. Och han hade en lillebror som hette Urban som var i samma ålder som min lillebror. Så den familjen passade in väldigt väl. Jag hade faktiskt redan träffat Samuel när jag var mindre. För de brukade bo på Donsö borta vid SMU-gården, nära Jesper och Jens Larsson och andra. Men sedan flyttade de till stan några år. Så jag visste vem han var.
Så jag tyckte det var väldigt kul att både slippa Agge och samtidigt få en ny kompis. Och deras familj hade dessutom Nintendo. Men det tog bara några månader samma år innan pappa köpte ett Nintendo åt Joel. Jag skulle få en ny cykel och Joel skulle få ett Nintendo. Samuel hade också 3 äldre halvbröder. Christian, Stefan och Björn. Men jag minns bara Stefan och Björn, för de bodde fortfarande hos familjen ibland. Per tyckte bara att Björn var den coola i deras familj. Björn var lite udda och lekte typ anden i glaset på vinden till Agges med några kompisar. Han gillade Madonna. Jag minns att Björn jagade mig och Samuel på en cykel en gång. Och att han var bra på att rita. Jag frågade honom en gång i skolan på mellanstadiet när han jobbade som någon lärarassistent om han kunde lära mig rita bättre, för jag gillade hans stil. Men Björn tyckte att jag redan kunde rita bättre än honom. Grejen är att folk ofta målar på sitt eget speciella sätt och jag vill ofta lära mig nya stilar. Jag tror inte att någon är helt nöjd med hur de tecknar, även om de har en viss färdighet. Björn kunde vara lite hetsig också, så det blev ibland bråk mellan honom och Samuel. Jag minns en gång till Agges när Samuel kastade en sax mot Björn som gjorde djupt märke i dörren. Samuel kunde bli vansinnig ibland. Om det gick dåligt för honom på något Nintendo-spel så kunde han kasta handkontrollen i vrede rakt på Nintendot så luckan av spelet gick upp. Min kusin Anders var med en gång och han minns det fortfarande. Hör du, minns du den där Samuel? Min pappa hade redan ett tv-spel som hette Tennis, som han köpte själv efter att han började jobba. Men det visste inte vi om. Jag tror han tog fram det först runt den här perioden. Och det var ganska kul, även om det var simpelt med bara streck man kontrollerade och en prick som flög runt och som man skulle förhindra att den gick förbi en eller något, typ som tennis. Så när mamma såg Super Mario Bros så var hon imponerad hur mycket bättre grafik det var än Kens gamla tv-spel. Super Mario Bros ingick i köpet av konsolen. Sedan hade Joel valt Metroid, eller Metroid, också som ett extra spel vid köpet. Så det var de enda 2 spelen vi hade i början. Jag hade redan provat Metroid hos Samuel och tyckte inte riktigt om det spelet. Så jag undrade varför Joel valde just det spelet. Men Joel sa att han ville ha det spelet. Men jag skulle säga att Metroid är en förvärvad smak. Jag gillade inte i början, men sedan blev det ett av mina favoritspel. Metroid var ett utforskningsspel i en främmande värld som hade mer och mer kuslig musik ju längre in i spelet man kom. Det kunde vara nästan lite obehagligt att sitta och spela det själv när det var mörkt ute. Det var en rätt unik känsla av isolering. Och dessutom var spelet svårt och hade ingen tydlig riktning vart man skulle gå. Att ta hissen från Norfair till ännu längre ner var som att ta hiss ner till helvetet, djupa underjorden på en annan planet. Metroid blev inte ett av mina favoritspel förrän 96. Jag var så van vid att gå till höger på spel som Super Mario. Så första gången jag provade att gå vänster på Metroid och fann uppgraderingen så man kunde bli boll, så trodde jag att jag tagit en genväg och att hela spelet kanske gick ut på att nå det klotet. Sedan fick jag en kod, förmodligen från Samuel eller Per Anders, som var 999 på hela övre raden och sedan KKKK på hela nedre raden. Och då spelade man som en tjej som hade starkare vapen och började på ett annat ställe i spelet och hade ormen när hon hoppade, det vill säga blixten. Jag visste inte att tjejen faktiskt var samma person som killen med rymddräkten, så det tog flera år innan jag klarade Metroid. Och av andra hörde jag rykten att killen förvandlas till tjejen om man klarade spelet typ. Så den här överraskningen att karaktären man spelat med hela tiden var en kvinna gick helt förlorad på oss. Jag minns också att Emil sov över hos oss den natten vi hade skaffat Nintendot.
Han hade spelat Metroid redan så han visade mig lite var man kunde gå. Och på tal om att sova över. Jag minns att Per-Anders sov över en gång när Bumbibjörnarna började på tv. Och Therese Olsson sov över vid något tillfälle också. Sedan spelade jag Metroid och Samuel i Agges hus en gång också. Själv. På en tv som var svartvit. Kanske på grund av något fel. Så när jag spelade visste jag inte när jag kommit till gröna bubbelvärlden. Jag gissade baserat på gråskalenyansen. Men det måste varit efter att jag bekantat mig mer med spelet. Jag började i Nyingarna det här året. Eller året innan. Nyingarna var ett slags förstadie till scouterna. Men jag minns inte mycket av det förutom att vi höll till i missionskyrkan. Och att jag egentligen bara gillade när det var knytkalas. Jag minns också att en gång var det rittävling om en logotyp för något. Och vi satt i grupper. Så jag fick vara den som ritade i min grupp. Där bland annat Jens Larsson var med. Jag ritade bara en segelbåt typ. Med blå bläckpenna. Och fick ta bort ett felsträck med Tippex som Jens föreslog. Och på grund av det tyckte han min teckning var bäst. Att den hade någon slags charm på grund av det. Men det var inte min teckning som vann. Det var äldre killar med som kunde rita bättre. Jag minns även att vi var på tältmöte flera gånger på gräsplanen framför ålderdomshemmet på Styrsö. Och jag tyckte det var så trist. Men då lekte jag också lite med Jens och andra utanför medan föräldrarna satt inne i tältet på gudstjänsten. Jag har också ett minne av någon i en grupp evangelister som kom till missionskyrkan runt 1 maj varje år. Han besökte söndagsskolan och balanserade saker på sin haka, bland annat en cykel. Det var rätt häftigt. 1990 ordnades det också släktträff på Känsö för Karlsson Bergman. Och det tyckte jag också var trist. Massor av folk, men inget att göra. Sånt är ju intressantare nu än det var då. Där är ju Anders Bergman med. Och där är Eunice, morfars kusin från Kalifornien. Med mamma och hennes syskon. Jag sitter vid hennes fötter och ser allmänt uttråkad ut. Och här grillar vi korv på Rävholmen. Det var den här sommaren vi hittade det där stället. Som blev vår favoritplats. Nästa år har vi massa film från det där stället. Och här äter vi jordgubbar. Jag och David gjorde något med de skyltarna vi målat. Jag tror att vi hade lite tråkigt. Så vi var inne på mitt rum och gjorde de skyltarna för att demonstrera att vi ville ha läsk och godis eller något sånt. Jag spelar in lite på kassettband ibland. Bland annat med min brorsa som jag tror kan vara från 90. Åh, vad skönt det är idag. Ja. Hela naturen växer upp. Ja. Men om sanningen ska fram så är väl inte pensioneringen den bästa just här? Nej. Du har så rätt så. Ja. Varför är du här? Vad har ni råkat över? Det blir aldrig någonting av det. Annars lämnar jag genast det här huset. Mörda en gång. Jag slår ihjäl er. Nej, du får inte säga så. Jag är sant. Och när Joel fyllde år fick han Super Mario Bros 2. Jag undrar när han fick Bubble Bobble. Han måste ha fått den senare på julen. Här börjar riktiga nostalgiminnen. Sommar med bad på Rävholmen. Och sedan spela Super Mario Bros 2 när man kom hem. Jag gillade Super Mario Bros 2. Det spelet hade en fantasivärld som jag gillade. Fast sedan växte jag ifrån Super Mario-spelen. De spelen som satte sig mest var Metroid och Mega Man. Jag måste berätta om Mega Man, vilket var ett annat spel Samuel hade som jag lånade. Jag satt med det spelet under sommaren och kom längre och längre på det. Det var ett väldigt svårt spel. Varje Mega Man-spel kräver att man lär sig banor och fiendemönster genom att prova sig fram flera gånger och skaffa erfarenhet. Så man får timingen rätt.
Men det första Mega Man är fortfarande svårt eftersom man inte kan bära på reservenergi. Och Icemans bana har plattformar över stup där man kan ramla ner även om man hoppar rätt på grund av någon felaktig bugg i spelet. Jag kunde vara supernervig när jag satt och spelade igenom vissa svåra delar. Typ Icemans bana. Och varje gång jag klarade en bana så undrade jag vilka jag hade kvar. Och när jag såg att Iceman var kvar och kom ihåg vilken slags bana det var så blev jag nedstämd direkt. Jag tog alltid Iceman sist i början. Vid något tillfälle så klarade jag alla robotmästare och fick fram Dr. Willys bana. Känslan av en sån sak för en liten pojke på den tiden var som ett riktigt äventyr. Jag minns att jag direkt ringde till Samuel och sa att jag hade klarat alla bossar och fått fram Dr. Willy. Och Samuel kom över direkt från grannhuset med Magnus Fager som han lekte med vid tillfället. Men vi klarade aldrig statyn, den första bossen i Dr. Willys bas. Några dagar eller veckor senare så kom jag dit igen. Jag tror det var för 3:e eller 4:e gången. Och lyckades till sist klara den. Jag minns att jag skrek ja! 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 Så hårt jag kunde. Minns inte om någon annan var hemma i huset vid det tillfället. Men i så fall lär de ju ha undrat. Jag ringde till Samuel igen och sa att jag hade klarat statyn. Precis när Magnus var Samuel igen. Så båda kom över den gången med. Och vi kom ända fram till Dr. Willy den gången. Men kunde inte klara honom. Några dagar senare klarade jag Dr. Willy. Men jag minns inte vem som var med den gången. Sissi gillade också Mega Man-spelen, minns jag. Hon kan ha varit med. Så jag blev känd på Donsö som den som hade klarat och kunde klara Mega Man. Vid ett tillfälle så ringde Emil Hansson och frågade om jag kunde komma över och klara spelet när han och en massa andra folk satt hos honom och spelade det. Så jag cyklade över till honom, men av någon anledning så kunde jag inte klara det den gången. Jag minns inte att jag ens klarade alla robotmästarna. Jag kunde inte klara Iceman. Jag minns även att det var en frustrerande situation för det satt så många folk där. Några som jag störde mig på. Så jag drog hem rätt tidigt igen. Jag hade aldrig någon favoritserietidningshjälte när jag var liten. Men pappas var Fantomen. Han läste tydligen Fantomen när han var liten. Så för mig var kanske Mega Man den närmaste motsvarigheten. Även om Mega Man var en tv-spelshjälte istället för en serietidningshjälte. Men tv-spel var lite grann min generations serietidningar. Även om det inte var mycket dialog i de äldsta spelen. Mega Man ger upplevelsen av att vara en liten robotpojke i strid med resten av den mekaniska världen. Vilket har vissa likheter med vad jag upplevt som min egen enmanskamp mot min omgivning och världen. Jag har även blivit infantiliserad och betraktad som liten i jämförelse med andra. Och Mega Man är också liten. Jag är Mega Man. Och den hösten började jag i 3:an. Då fick vi en till ny klasskamrat, Frida Jonsson. Så det här är klassfotot i 3:an. Vad rund hon var där. Och där är Samuel längst till höger. Frida hade bott i USA och kunde redan engelska. På den tiden började vi inte lära oss engelska förrän på mellanstadiet.
Och Frida var också 4 eller 3:e kusin med mig, med rötter i fagersläkten. Men det visste jag inte om. Hon var lite mer pojkflicka än annorna i klassen. Hon tyckte det var trist att alla killar ville umgås med hennes lillebror Olof mer än henne. Frida var i min ålder, 81, och började i vår klass. Men Olof började i 2:an fast han var 83. Eftersom de började skola 1 år tidigare i USA. Men Frida ville tydligen gå med kamrater i samma ålder. Och eftersom hon bott i USA var hon också mer aktivt kristen som amerikanerna är. Här ser man oss i skolan under Lucia. Jag tror det är Frida som är Lucia. Men jag vet inte varför Anna Bergman ligger i en säng. Det ser ut som vi lussar för henne. Hon kanske fyllde år i december. Jag minns inte. Och här är 2:orna som lussar för oss. Det är Olof Jonsson som står längst fram vid ljusen med stjärnan. Jag började prenumerera på Nintendo-magasinet den hösten. Den första tidningen jag hade var dubbelnumret 4 och 5 1990 som innehöll special om Festers Quest samt recension av Mega Man 2 och DuckTales. Och jag ville förstås ha Mega Man 2. Jag undrade om det spelet skulle vara ännu svårare, för det såg mer avancerat ut på bilderna. Men det fick bra betyg. Jag önskade mig Mega Man 2 i julklapp. Och det året firade vi jul hos farmor och farfar på Styrsö. Både mina kusiner David och Anders var där. Och vi 3 var tomtar det året. Så när jag tog upp paketet ur säcken och såg att det hade formen av ett Nintendo-spelförpackning så blev jag asglad och gissade att det var Mega Man 2. Men eftersom vi var hos farfar och kom hem sent så kunde jag inte testa spelet förrän dagen efter. Och då hade även Anders familj sovit över hos oss. Och Anders hade också fått ett Nintendo-spel. Något ninja-spel. Och Anders var också väldigt otålig att få spela det. Så vi växlade efter varannan bana. Det gick liksom inte att koncentrera sig eller komma någon vart i spelet förrän hans familj åkte hem. Anders var rätt otålig i allmänhet. När vi var tomtar så orkade han inte dela ut alla paket innan han gick iväg och började öppna. Han gick först ut ur rummet och ner i källaren där vi kom upp från som tomtar. Sedan kom han tillbaka och hade bara tagit av sig skägget och sa: har det varit några tomtar här? Han hade fortfarande tomtekläderna på och jag och David satt fortfarande som tomtar där och delade ut. Jag och David fick dela ut resten. Så det tog tid innan jag fick köra igenom Mega Man 2 i fred. Men första gången jag spelade igenom det så hade jag valt spelläget difficult istället för normal. Eftersom jag undrade vad difficult var. Jag kunde inte engelska på den tiden. Så jämfört med alla andra som valde normal och klarade spelet på några dagar så tog det minst en vecka för mig att klara Mega Man 2. Jag minns att Samuel var förvånad att jag inte hade klarat spelet än, eftersom jag var så bra på det första spelet. Jag blev lika förvånad att alla andra kunde klara det så snabbt. Men grejen är att spelläget normal egentligen är lättare än vad spelet är tänkt att vara. I den japanska versionen finns bara ett spelläge, vilket är identiskt med spelläget difficult i den västerländska versionen. Hade det stått rätt skulle normal hetat easy och difficult hetat normal. Detta har gjort att Mega Man 2 är det enklaste Mega Man-spelet, i kontrast till det första. Därför valde jag alltid difficult när jag spelade igenom Mega Man 2, för annars var spelet ingen utmaning. Därför tycker jag fortfarande bättre om det första Mega Man-spelet än 2:an, eftersom jag hade en starkare spelupplevelse med det spelet. Mega Man 2 verkar vara det populäraste Mega Man-spelet, både då och nu. Men mina favoriter är Mega Man 1 och Mega Man 3, eftersom det är de allvarligare Mega Man-spelen med mest atmosfärisk musik. En annan sak som jag ogillar med Mega Man 2 är den asjobbiga Get Weapon-skärmmusiken som tar en evighet innan man kan fortsätta spela. Särskilt när man får tillbehören efter Airman, Heatman och Flashmans banor. Dessutom finns det en boss i Dr. Willys slott som kräver att man använder crashbomber väldigt ekonomiskt. Ett enda misstag och man måste dö ett liv och göra om hela banan för att samla på sig mer energi till crashbomber. Slutligen är musiken inte tillräckligt dramatisk. Särskilt när man möter bossar i Dr. Willys slott där de använder samma musik igen som till robotmästarna. Inte ens Dr. Willy får ett nytt slutboss-tema.
När jag först spelade Mega Man 2 så gillade jag musiken väldigt mycket. Men med åren som gått så finner jag musiken nästan lite irriterande att lyssna på. Mitt favoritsoundtrack är definitivt Mega Man 3. Sedan på slutet av året så fick pappa välja mellan en videokamera eller en resa för 2 för sin 20-åriga tjänst på Sandvik, fiskebåten. Och han valde videokameran för han tänkte det var mer kul för oss. Och det hade han rätt i. Första gången vi filmade med den var några dagar innan nyår. Vi testade en fyrverkeripjäs utanför och Per-Anders var med. Ja, just det. Du har det igång. Blinkar det? Ja. Filmar du då? Jelle! Filmar du? Ja, det gör du. Det var Samuel som ropade från Agges trädgård. Tänd du knappen om du trycker på. Ja, gör då. Där provar jag att filma. Trycka på den röda igen och släcka. Samma som du trycker på den början. Ja, hej. Korkat. Du trycker på den röda igen. När du inte filmar. Hallå. Där är Andreas. Den har Andreas, den har Andreas. Kom och sätt dig, så får du filma till. Det är Joel och Urban som spelar Bubbelbobbel. Kan du inte göra det? Nej, det kan jag inte. Jag hör musiken här. Jag ska göra det. Joels rum. Men den här är så klumpig. Nej, det är klumpiga burk. Just det, jag fick en walkie-talkie också den julen. Jag kommer ihåg när jag och Per-Anders var uppe på berget med dem sedan på sommaren. Och det var någon med en radioantenn i närheten som vi fick in på de frekvenserna. Han undrade vilka vi var som började prata med honom. Och hur vi kunde prata med honom. Det var väldigt enkla leksaker, inga avancerade grejer. Trädgården. Det var utedass när mormor var liten. Nu var det trädgårdsredskap och grejer där inne. Där inne ställde vi lastmopeden. Där inne hade vi pulkorna. Där är Agges. Ja, men hur går den att laga då? Du måste köra. Vänta, kör. Ja, men du har din här lite. Min är helt riktigt. Den kan gå lite längre.
Han filmar på oss. Pappa filmar oss ofta i smyg. Mitt rum. Vad är klockan? 10:06. Ja. Oj, oj, oj. Moderselekt. Hallå, hallå. Jo, hej, har man dig. Hoppa. Hej, vad är du? Dino Riders och en chokladlåda. Det var mycket gamla leksaker. Och ett krabbskal på hyllan. Just det, den tavlan som Katrin hade målat när mamma var gravid och skulle föreställa mig. En rätt okej gissning eftersom jag fräknar. Mina föräldrar har inte det. Hej, kommer jag ha en mikrofon? Vi tar den och den. Det är plåtburk. Det är plåtburk. Det är plåtburk. Han heter... Det är väl Anders näsa? Ja, just det. Vad är det dessa? Nej, gör inte det. Vad spelar du för något då? Mega Man 2. Ja, får jag ta in det då ska vi se. Få in Mega Man 2 här. Där hade vi flyttat ner tvn och tv-spelet. Så det var först då pappa köpte en ny tv. Den första som hade fjärrkontroll. Vi hade fortfarande ingen VHS när vi fick videokameran. Kolla! Vi kan se apa. Då går jag och städar ungdomshemmet. Ja, gör du det. Jag är redo. Hej då. Nej. Nej, jag kan inte hjälpa mig. Nej. Vilken steg ska jag till? Den! Och sen ska jag hoppa upp innan den kommer. Och så, den vägen bort igenom. Vilken ska jag hoppa till? Sätt till vänster. Den till stenen där, så ska du hoppa upp på den innan den... Så, hej då. Ja, nu fattar jag. Nu fattar jag. Ja, men jag fattar inte för jag håller på att spela. Ursäkta mig. Mamma smygfilmar när Kent provar Mega Man 2. Nej, varför tog jag nu då? Ja, men jag gjorde det varje gång också. Ja, men du blinkade. Det är ingen miss. Vi kan gå efter mig. Bygger du Lego? Vad ska du bygga för något då? Jag försökte bygga Dr. Willy-basen från Mega Man 2. Jo, det blir inget när det blir så nära det. Jag kan inte filma det så när du får sätta det på du Andreas då. Det räcker. Räcker det? Ja. Det här är på nyårsafton när pappa smygfilmar mig, Samuel och Per-Anders när vi smällare. Kolla på smällen! Smäll! Smäll! Jag smäller inte. Och Joel är med också. Okej, men se den då! Håll den ifrån. Nej, hit på rörarna! Nu ska vi göra det här. Ja! Vi ska vidare till det.
Oj, oj, oj. Oj, jag vill inte! Nu ska du kolla när jag flyger, vänta! Vänta! Får jag inte stå jag vet inte hur man flyger iväg! Vi tar väl lite mer. Ta mig bara. Ja! Vad roligt! Jag gör inget. Man ser att det har gått i sönder när jag gjorde så. Hur kunde du veta det? Jag har inte sagt det än. Andreas, gör det coola igen. Du måste du. Han kom på marken och så fick jag... Ja, det bara kom. Det bara blev så. Kolla nu. En riktig slags atombomb säger du. Alla. På min sida, för min sida. Nej, vänta. Akta nu. Ta en sida först. Vänta. Just det, den första kameran hade bara vit in- och uttoning. Jag förstår inte varför den inte hade svart. Jag vet inte om jag vill kommentera materialet allt för mycket. Vissa saker talar för sig själv. Till exempel att vi nämner Mega Man, eftersom Mega Man 2 precis hade kommit ut. Dessutom minns jag inte särskilt mycket kring de här klippen. Vad var det? Jag tror jag. Urban, titta där. Har du inte lite känna Andreas? Om då svänger den bara om man får ha den där. Nej, vi måste ha den här. Nej, vi måste ha den här. Kom igen. Okej, vänta. Se upp nu. Pappa! Var beredd! Han är grå. Nej, nu blir den jag tända igång, Andreas. Nu ska jag lägga den. Kolla nu när de sätter den i jorden. Sätt en kina på jorden. Det ska jag göra. Det ska den ligga uppe. Jag måste sätta i jorden. Den har kraschat så kan vi se det. Så. Ja, kolla. Kolla in här nu. Kolla! Den flög! Han flög! Det trodde jag aldrig han skulle göra. Han klarade sig. Jag undrar vad det var som flög. Man får en helt annan känsla med filmen än bara fotografier. Ljudet gör väldigt mycket. Det blir naturligare. För på fotografier är allt fryst och blixten förstör en del inomhus. Därför ser folk ofta bättre ut på film än på fotografier. Och i nästa del blir det mycket film.